Nesta, veri odar, ari tio, ex, sutrame, shugu, i. So, dan hario tio multiplicar me x, o dan hario tio multiplicar me 2 multiplicar me i. So, ari yaman sam factor sam r, tio. So, tio dar, o sen dan e kvar har e x, a den sam e kvar har r 2 i. Sen har vi minus i mitten här. Okej. Någon kan ha det. Ska vi titta på b? Så har vi 25x. Ja, någon vill komma och prata. 25 plus 25x plus 50 där nu då. Så den här är 25 multiplicerat med x. Och den här är 25 multiplicerat med 2. Så vår gemensam faktor är 25. Så det är 25 där utanför. Och sen har vi x som är kvar där. Sen har vi 2 som är kvar där. Och sen plus där. Plus. Okej. C. Nu är det 3 stycken, så 6x är därmed 12i. Är 12 är därmed 3i. Så 6x är 3 multiplicerat med 2x. 12 är ju 3 multiplicerat med 4. Den är ju 3 multiplicerat med i. Så har vi gemensam faktor är ju 3. Den är gemensam. Så har vi 3 utanför parentesen. Den som är kvar är 2x. Och sen har vi 4 också där. Och sen har vi i. Mellan den är ju plus. Mellan den är ju också plus. Och sen ni kan som sagt multiplicera in den och 6x. Och den är 12. Och den sista är 3.